stå still då. Alltså, det blir mer och mer skadat i alla fall. Åh! Jaha, det blir bara slumma. Ja, Ranka, vi dödar han. 10% mer HP än att vi fick upp eller något. Jag tror inte vi dödar honom. Ja, nu gjorde vi det. Ja, 3-2 achievement fick jag. Ja, ja. Snyggt. Jag fick 2 stycken achievements. Homecoming King. Vad fan, det har ju med Bal att göra. Nej. Jo, homecoming. Ja, men det har ju behöver inte. Jo då. Vem fan är det? Ja, det är han ju. Alma, you were to be my legacy. But you are all monsters. Okej. Vadå, gick hans lilla experiment fel, eller? Tydligen. Ja, kom inte. Gamer. Jag tänkte säga det. Bara lite snabbare kan du väl snuva? Som igår. Ja. Ja, ja, ja. Åh, oh, med 10% mer HP. Nej, du blev hans. Ooh. Där är jag. Hon var inte lite gravid. What the fuck? Jag tänkte först, ah, vad är det? Och sen när du såg gravid så tittade lite mer. Så såg jag män på under där bak. What are you doing? This family never meant anything to you. Are you going to continue to follow the orders of that woman? Or stay true to your own blood? Ja, man är fortfarande... Din lilla hoa. Bara självklart. Ska vi gå mot honom nu då eller? Jag har ingen aning. Kommer det en massa konstiga grejer? Ja. Vad händer nu? Vilket val det var. Du vann! Hora! Men det var ju bonus som jag hade. Jo. Så gillar spelet. Damn it. Så gillar spelet går ut på vem som är bäst. Jag har ingen aning. Men du kan inte hålla det länge. Never had to be like this, brother. Om det ska vara som alla andra. Jävlar! I came to consume a body. One with the power to make me unstoppable. Jaha, det visste jag inte om dig. Ungen eller? Vad gör han? Skär ut ungen säkert. Ja. Hon är fortfarande stor dock, i magen. No. Don't worry. I had planned on fathering it all along. And just like brother, it can be shaped to serve me. But you... You've got something I need. Första gången man ser henne är rädd. Stafsa lite där, ja. Mm.